M och KD är obegripligt tond över klimatfrågan mitt i klimatkrisen, ser Ulf Kristersson och Ebba Busch Thor till att göra det billigare att släppa ut koldioxid. Moderaternas och Kristdemokraternas gemensamma budgetförslag ser ut att vinna i veckans budgetomröstning i riksdagen. Tyvärr innebär det en rejäl ambitionssänkning för miljö- och klimatpolitiken. Partiernas reservation i finansutskottet är visserligen full av vackra ord. Det heter att Sverige ska vara pådrivande i omställningen till en klimatneutral ekonomi och att förorenaren ska betala. Men Moderaterna och Kristdemokraterna tycks helt sakna insikten att det är bråttom. Partierna genomför en rad åtgärder redan nästa år som gör det billigare att släppa ut koldioxid, medan åtgärderna som kan minska utsläppen möjligen kan få effekt i framtiden. MKD-budgeten gör utsläpp billigare. Partierna sänker exempelvis dieselskatten för jord- och skogsbruket. Det kan finnas skäl att stärka konkurrenskraften för svenska bönder. Men på detta sätt får lantbrukare som tankar förnybara bränslen inte ett öre. Det stärker knappast omställningen. Moderaterna och Kristdemokraterna avskaffar också flygskatten. Tidigare högtidsord om grön skatteväxling innebär det att partierna satsar mer på att göra det billigare att flyga än på att göra det mer lönsamt för pensionärer att arbeta. Det är en märklig prioritering. Skatter på miljöskadlig verksamhet har en dubbel effekt. Dels gör de det dyrare att släppa ut, dels gör det miljövänlig teknik mer konkurrenskraftig. Därför är det konstigt att Moderaterna och Kristdemokraterna hellre litar på diverse bidrag än på prismekanismer för att få fart på omställningen. Risken är uppenbar att det gör miljöpolitiken mindre effektiv. Sänkt ambition. Budgetförslaget innebär en ambitionssänkning till och med jämfört med det svaga klimatpaket som Alliansen presenterade i valrörelsen. Då hette det att man skulle införa krav på iblandning av biodrivmedel i flygbränsle. Nu vill man istället forska på området. Förslaget om sänkt skatt för elfordon är också borta på något spår av det klimatavdrag som Moderaterna lanserat hårt och som innebär skatteavdrag för företag som satsar på miljövänlig teknik, finns inte heller. Det stora numret är istället att M och KD vill satsa mer av biståndsbudgeten på klimatåtgärder utomlands. Moderatledaren Ulf Kristersson brukar säga att 7 av 8 riksdagspartier är överens om klimatmålen, att det bara är vägen dit man bråkar om. Men det är bara sant på ett teoretiskt plan. M och KD gör det billigare att tanka fossila bränslen, kommer det förstås bli svårare att nå de tuffa klimatmålen för transportsektorn. Och än så länge har partierna inte kunnat visa upp reformer som kan väga upp de ökade utsläpp som skattesänkarpolitiken medför. Det är en svart ironi att Sverige ser ut att sänka sina klimatambitioner samma vecka som världen förhandlar i Katowice för att rädda Parisavtalet. Thank you.